andas. Händerna innanför. Händerna på biceps. Du har gott tid på dig. Du behöver inte stressa. Avslappna. Jaja. Jaja. Några hårda, några lösa. Bra Ludvig. Andas. Tårna i mattan. Jättebra. Tryck ner hans huvud också. Du har fått en tid på dig. Där. Andas. Akta skallen. Akta upp med huvudet där om man går åt höger. Akta, akta. Upp med dig, upp med dig. Där är jag. Sitt och slå dig. Där är jag. En minut och gott. Andas. Tårna i mattan. Följ hans upp. Akta armen där. Känner dig orolig. Ställ dig upp. Akta triangeln. En och tre. Vi har kontroll. Låt dig inte gå ner den där handleden. Tryck. Få fram händen. Få fram händen. Tryck fram höften. Där är jag. Skaka av han, skaka, skaka Ludde, där jag skala av han, akta armarna. 30 sekunder kvar Ludde. Jobba innan boken snabbt. 30 kvar Ludde. Jobba innan boken. 30 kvar. Jobba innan boken. Ludde, 30 kvar, 20 sekunder kvar. Nu. Kom igen nu! Ja, jag var på tårna. Avslappnad. Det där är inte.
sätt dig upp. Nej, ja. Upp och stå, avstånd och stå, här kommer svälla. Ja, men du har snabbt nu. Händerna innanför. Gröta med ditt huvud. Gröta med huvud. Aktiva ben. Aktiva ben. Aktiva ben. Nej, men du får sätt dig upp. Slå på. In i kraft. Nej, slå den slag. Ta tag i hans handled. Där ja! Nej, ja. Andra upp med höger.